Nej, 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 nu går den ute, nu är det vita. Den här är vita linjen. Vi måste vara på den här sidan. Okej? Okay? Nu är det vit håll. Röda går över till sin sida. Röda går över till sin sida. Där ska röda vara. Målvakt i röda laget. Pappa. Vi var där förra. Okej. Ja, Colin. Träningen är över, då kan vi gå hem, okej? Kom här, röda laget, upp och hoppa! Ja, stopp, stopp, stopp! Det är deras plan där, killar! Deras plan! Oj! Kom igen, Devin! Devin, här kommer bollen till dig, kom igen! Ja, bra! Colin. Härligt mål, härlig målskäs. Kom bollen av. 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 Kom bollen
Nu är röda laddade. Är ni redo? Nej, Devin. Devin! Börja där ner igen och så lägger du bollen på fötterna. Det var fel håll! Devin, börja där nere med ditt. Ta med dig bollen. Mm.